välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Hej! Tävlingshelg! Mm, det regnar. Det regnar. Och vi ska åka och besikta bilen nu. Ja. Så nu kör vi. Yes. Vart är vi någonstans? I Västerås. Ja. På startplattan. På start nummer 3. Yes! Ja. Det visste jag. Det stod en 3:a. Ja. Så vi kollar starten lite hur den går. Ja. Mm. Hur känns det för idag då? Det känns bra. Ja. Tycker du? Nervöst. Mm. Är du nervös? Nej. Nej? Ja, men det blir spännande att se då. Ja. Jag hörde att ni ska åka innan oss. Är det så? Mm. Ja, spännande. Så vi får se. Ja. Mm. Om bilen levererar. Ja, tveksamt. Ja. Sådär, nu står vi och tittar lite på första hitet för dagen. Ja, hit 1 i mål. Yes. Mm. Och du ska ut i 8. 8, då är du 20. Ja. Så, jag åker först, inte så vanligt. Nej. Men det är så kallt! Ja, lite halvblåsigt och kyligt. Ja. Nu ska vi ta och kolla på våran gamla bil, 9-5. Ja, just det, den 9-5 är den kör. Mm. Ja, men jag ska se här nu. Ja, vi får kolla. Är ni redo? Ja. Ja. Det är inget bara. Ja. Rusa ner på varvet. Du vet att man är så du kör svart. Så har man iväg. Bra start. Och Maria är med Matilda Karlsson.
kom några meter och så var det, ja, jag bara hörde puff och sen så var det lådan. Så vi ska försöka byta den ut i andra. Och samma sak hade hänt biängen. Ja, det vet jag inte. När ska du ut? Och det är 21. Kommer inte. Sådär, killarna jobbar på för fullt. Ja, verkligen. Här och byta växellåda. Andreas fick byta hit. Han skulle ut 27 men nu kan han åka 30. Så vi får se om de hinner. Det är nog på håret. De är så duktiga, de håller på att heja på varandra här också. Nu är det 28 på tavlan, 30 ska han ut. Heja! Mau blev hundvakt. Du är hundvakt! Andreas har jättebra energi här. Andreas. Sådär, grabbarna fixade det. Gustafsson Sundansjö 5 poäng. Viktor Norrback Ludvika 4 poäng. Pontus Jakobsson Nyköping 2 poäng. Ja, det är Pontus Jakobsson. Kommer han på insidan där, Rönnlöv hittar han hålet, det gör han. Jakobsson kommer Simon Gustafsson också och tar över fighten med Pontus Jakobsson. Har vi 2-1 just nu och det är Jakobsson som är målet. Det är Rönnlöv som går upp i ledningen. Nu är han förbaskad efter att ha suttit och bytt växellåda där. Det är ingen som gillar det och framförallt inte Andreas Rönnlöv, för nu är han i ledningen. Juhu, vad roligt det är att vara i ledningen, säger Andreas Rönnlöv. När Pontus Jakobsson närmar sig där bakom. På en andra. Ja, tredje så har Erlin kommit upp. Gustafsson bara nere som 4. Norrback som 5 just nu. Är det bekymmer för Norrback? Ingen punktering eller något sånt där skit? Nej då, grenrörsläckage. Det ingår i en Ford Focus när man köper den som ny. Fortfarande då Rönnlöv. Man sitter inte så säkert fortfarande. Pontus Jakobsson då vill väldigt gärna upp och lukta lite grann. Väljer att ta alternativet. Var kommer Simon Gustafsson någonstans? Han kommer inte i närheten av Jakobsson, men närmare. Fortfarande då Rönnlöv, Jakobsson, Gustafsson. Det är lite. Ja, det är väl Simon Gustafsson kör som att man går hem ifrån en fredagskväll, så skulle jag väl kunna säga. Det är lite fram och tillbaka och man har ingen riktigt rätt riktning. Men fortfarande då Rönnlöv. Nu ska vi se avståndet här då. Rönnlöv går in i alternativet. Ja, de kommer se varandra i sidospegeln. Bra alternativ utav Rönnlöv. Mycket snyggt. Bryter in Jakobsson, försöker komma på innerkanten om det är en fördel för Rönnlöv på innerspåret. Bromsar ner så det är snyggt. Håller Jakobsson utanför sig hela vägen. Det kommer att bli Andreas Rönnlöv som får. Ja, det här hade ju aldrig gått utan våra fina mekaniker här. Wow! Och de som kommer här. Yay! Tack för all hjälp! Får vi se när han glider in. Woo! Ja, det känns så!
ombytt. Ja, nu har jag tagit fram omgång 3 overallen. Jag bytte overall, men den gamla blev lite blött. Aha. Så är det. Och hur tycker du att det har gått? Ja, det har gått otroligt. Alltså vi måste nästan sammanfatta vad det är som har hänt. För ja, du åkte ditt första hit. Ja, kom tvåa, hade en väldigt bra känsla. Det kändes bra. Mm. Sen åkte du ut och då var soppa... Men startade inte bilen när du skulle fram. Nej, exakt. Den har lossnat som håller soppa i soppapumpen, som håller slangen på plats. Så vi strajpade i ordning det där lite snabbt. Mm. Och du åkte fram och sen kom det bara några meter. Ja, jag kom till mål ungefär. Och då tänkte jag att nu har den släppt strajpningen. Men det var inte det. Du måste ge cred till att jag förstod direkt att det var växellådan. Förstod du det? Ja, jag förstod det direkt av smällen. Mm. Ja, du är duktig du. Mm. Ja. Och sen så kom vi in och sen så hade vi ett jätteglatt mekanikergäng här. Ja, det märks att de inte har fått skruva på flera månader. Det spelar ingen roll vad det är för väder eller någonting. Nej. Eller vad som skulle göras. Så det blev ett snabbt växellådsbyte. Ja. Så stort tack till alla som hjälpte till, ja, måste vi säga. Verkligen. Jag är jätteimponerad. Ja, främst till Henke och Andreas Svensson. Ja. De gjorde huvudjobbet. Olle, han var högst involverad också där. Ja, vi tackar alla. Ja, verkligen. Alla var så duktiga. Ja, helt otroligt. Ja, och sen hann ju du, vi fick byta ditt andra hit då, så du hann ut ditt andra hit. Ja, och det gick i vägen. Det vann du, ja. Superbra. Och sen skulle jag ut och ja, kom tre i det. Ja. Och nu är det snart dags för din tredje omgång. Ja, vi med. Mm, ja, våran tredje omgång. Nu kör vi! Hey! Nu är det dags för omgång 3. Vad tror du, Henke? Jag tror det blir minst. Du tror det? Ja, vi håller tummarna. Går upp ledningen för då Rönnlöv på en andra. Kommer Hagström där bakom. Ja, Ender, Rönnlöv, Hagström, Andersson. Sedan då Daniel Lindqvist nere på en femte. Hagström går in och tar alternativet. Andersson likaså. Lindqvist tjänar placering då. Kommer upp på en tredje. Lindqvist ställer sig lite på tvären när Hagström är där och bumsar lite i bakskärmen på honom. Den reder ut den stormen i alla fall. Ja, och då ska väl Rönnlöv nypa ut i alternativet. Kommer komma ut som tvåa igen. Kommer då att utmana Emil Enner. Jobbsan Enner har kört. Kommer bli sida vid sida när de kommer ut. Det är fördel för Ender är det som får en meter. Rönnlöv då stoppar inte in näsan där utan kanske är ganska nöjd med en andra ändå. För Emil Ender kommer att fixa det här. Han kommer att bli fullpoängare med sig. Stort grattis till Emil Ender, 21 poäng. Det låter som en bra plan. Nu är det dags för Sandras tredje omgång och nu har det börjat bli lite snöigt. Jörgen Grabmüller, Västerås MS 7 poäng. Ingen Helena Karlsson. Men Lina Zetterström är sen på Sala 7 poäng. Ja, det är Lina Zetterström är det som går upp och tar ledningen. Åh, Heta Pris stod åt andra hållet. Ja, blir lika utspritt som en kattlåda över banan. Så är det då Lina Zetterström. Och så var det då... Vi är med oss mer där. Karlsson Sundansjö. Nej, det är Anders Överman är det. Överman, Hedberg och så Jörgen Grabmüller. Överman, han provar alternativa spår. Men
väldigt intressant. Där har vi 59 på Anders Överman, svart flagg. Anders Överman, svart flagga. Då är det Lina Zetterström. Vad har hon i poäng då? Jo, hon har 7 poäng. Stannar hon på 14 kommer nog inte räcka till en A-final. Kanske en B-final. Kanske. Då Hedberg på en andra, går in och tar alternativet. Hedberg som hade 5 poäng, ja, kommer stanna på 10. Kanske en C-final, men då får man allt då. Bra hungrig. Låter ju som en gammal rallybil sätter sig ut. Som att vara på Svenska rally detta. Hallå, det snöar ju här. I skiten. Kommer mot mål. Lina Zetterström snokar in sig i en sjua det sista. Hon gör i detta hitet i alla fall. Sandra Hedberg på en andra. Och det är väl... Ja, då blev final för både mig och Sandra. Jag hamnade i B då, och Sandra kom faktiskt i en C-final. Så det är dags för dem nu. Det börjar bli riktigt otrevligt där nu. Och så är det väl också Madeleine Karlsson och Sandra Gerson och Per Göransson i den här C-finalen. Systrarna Nylina som ska mötas. Var har vi bästa starten? Det är Sandra Hedberg i tråd. Ja, hon stannar. Då är hon bara 3 i den här C-finalen. Hedberg, Nelin, Karlsson. Vi vann C, dags för B. Yes! Är det grisigt här inne? Jag ska kolla. Ja, jag ser. Resan slut. Andreas kom inte ut i sin final för att den pajade i min B-final. Så det sög faktiskt. Vem hade vi med oss där? Vi hade med här kollar vi finalen. Ja. Yes, yes. Och vi kan ju berätta vad som hände. Daniel Samuelsson, spår 1. Kör. Vi åkte i C-final och vann. Ja. Och i B-finalen så hände det någonting. Så ja. Vi stannade. Och det är minst lite drivaxel och grejer som är trasigt. Men det verkade som lådan bara körde igen. Mm. Så jag kom aldrig ut i min final. Så är det. Ja. Jättetråkigt. Ja. Nu kör de. Det spännande är om vi får behålla bilen. Ja, det hoppas vi. Ja. Kommer vara i garagen. Nej. Applåderar vi de här också. Det
Det är inte så lätt att hitta allting nu när det är snö. Man får gräva och se så vi inte glömmer någonting. Men Henke och Mao har fått behålla sin bil. Det var inte ett enda bud. Och vi får behålla våran bil. Men den står där borta. Den går inte att rubba. Så vi ska packa ihop våra saker så får vi åka och hämta den. Sådär, nu är det dagen efter. Ja, ja men exakt. Varm dusch igår kväll och tidig kväll. Ja, och det betyder tidig morgon så att vi har varit vakna då. Ja, håller på för fullt här inför förberedelse för nästa helg. Pappa hälsväng och hjälper till lite också. Yes, och du ska köra Eskilstuna nästa helg. Ja. Men vad tycker du då? Var det en bra säsongstart? Ja, men det tycker jag ändå. Ja. Ja, jag är nöjd. Är inte du? Jo, det var kul. Man är sugen på att köra mer bil nu. Ja, nu är man taggad. Mm. Och vi fick ju behålla bilen. Ja, det var ju väldigt bra. Ja. Mm. Och ja, är det något mer som ska sammanfattas? Mm, jag har kollat igenom den lite snabbt. Och det var nog axel och tripoden har gått sönder och slagit upp ett stort hål i växellådan. Mm. Så den driver fortfarande. Det hade kanske gått att komma ut i en final faktiskt. Om vi hade orkat snabbt engagera oss där. Men, det var lite tajt, det var ju finalen. Ja, det var väldigt tajt, krafterna var slut och så dumpade vi av bilen inte alls. Vi var på plats heller så vi hade inga grejer framme överhuvudtaget. Så nej, det var väl synd då, men det hade kanske inte hållit så länge ändå. Nej. Och Mao och Henke? Ja, de gjorde ju precis som första lådraset för oss. De rensade diffen också. Typ 1-2 hit före dig va? 1 hit före tror jag. Ja, vad eller sjukt. 2 kanske. Ja. Men ja, och de hade inte med sig någon så vi bytte ju inte deras. Nej. Och det är inte bara byta. Eller? Nej, utan alla var ju jätteduktiga som gjorde det. Ja, men verkligen. Ja, så ser det väl ut. Yes. Och nu laddar du upp inför Eskilstuna. Ja. Och sen blir det Varberg till påsk. Just det. Ja, trevligt. Yes. Mm. Så tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera för att inte missa något här på kanalen. Ja, exakt. Eller hur? Nu när säsongen drar igång. Precis, nu kör vi. Nu kör vi. Hej då. Hej.